Men såg den där TikTok jag skickade åt igår. Det var bara du, jag tänkte bara på dig så jag skickade den till dig. Jag tänkte på det, det känns som att det där var du när du gör mat. Han typ pullar den i kokosnöt och bara smiskar han typ och bara